ger inte bara ballt. Det är också en cool lösning på allt. Om det uppstår en konflikt, så daska några danska, det är eran plikt. Gör det för landet du lägger din tro i. Gör det för landet du bor i. Do it for your motherland. Do it, madam. Lisa på min taktik. Jag är Ove Tullered, jag kan politik.